varje nu, vet du. När jag åker ut och färre och går omkring här inne, vet du. Fan jävla namma, de har gjort så jävla mycket mot mig, en jävla oknytta. Här om dem så kommer det in en liten, liten jävla tomte, vet du. Ja, vad fan, inte stör den kanske 50 centimeter, vet du. Och ge det, vad fan, det var en jävel, vet du. Och lik bildklitt om, vet du. Och sen då, vet du, kom ju inte i släktåg, vet du. Och då var det ju ta med fan den Allgår, vet du. Ja, helt jävla otroliga, vet du. Med Allgår och Bill Clinton kom in hit som några små jävla oknytt, vet du. Fan, jag tänkte kanske frys och så tog och tände upp lite grann i kamin. Och då får ni fram då, vet du, den jävla Allgår liknande tomten, vet du. Han sa till mig att fan, du kan inte det. Nej, Flora. Fan, du kom precis i inspelningen. Fan, jag håller på att spela i sina jävla... Som man hör monologer. Vet du vad monologer är? Det är man pratar liksom. I mikrofon. Alltså, håll på. Kom hit och sätt dig. Jag tänkte pissa. Vart kommer man pissa? Pissa? Toaletten. Ja, visst, den är in där. Den. Här? Nej, inte den. Där ute har den en signal till. Här? Ja, visst, ja. Håller på att spela in här. Ja, fan. Det var ju han ju sån jävla tur nu, vet du. Att han kommer på precis rätt tillfälle, vet du. Så det var inte tackar han cliffhanger, vet du, som de har en proffsa, vet du, ute i tv och tackar han, vet du. Ja, fan. Men han rusar nog fram. Men han Allgår i alla fall. Och så sa han till mig där att fan, så du kan ju inte ta tändsticka in i kamin. Du gett ju tänd upp en odötta för, vet du. Annars så kommer ju henne jävla saker för det, vet du. För man har som programmerat in alltihop nu att man ska få information om hur man gärna man tänd upp eld. Och då ska man fan hålla tändsticka utanför. För att om det inte gör det, då får inte Roma flygplanen, vet, så kan åka och tanka ner i Saudiarabien, vet du. Han hade räknat noga på den. Det tog som att löfte upp en Allgår, vet, och satt den i trappstolen som jag hade sen pojken var liten, vet du. Så jag satt ju ner där på trappspån. Och där stod, det såg han då sen, vet du, man kriter och pennor och tycker han. Och så riter upp det, vet du, och räknar och räknar. Han var så otrolig och räknar, vet du, fast han var så liten, vet du. Med en halv meter, vet du. Men fy fan, det gick bra, vet du. Han tog och räknade upp henne mot tändstickan, vet du. Om det verkligen stämde han, vet du. Men det gjorde, vet du, 57 tändstickor om dagen för hela jordens befolkning. Och han skulle kunna åka oavbrutet med sitt flygplan, vet du. Ja, fan, sa jag. Ja, då fan kan du räkna Allgår, sa jag. Ja, fan, jag har gått till småskola, jag vet inte, och lärt mig, vet du, hur det går till, vet du. Ja, fan, sa jag, mycket, mycket imponerad av det, alltså. Att han sätter han siffran alldeles rätt liksom, så att det stämmer ihop med alltihopa. Jajamän, sa han Allgår, att är det någonting jag kan så kan jag räkna, vet du. Även fast inte är någon än som förstår så mycket då, så har jag rätt, vet du. Det vet ju om, sa han. Så han räknar ut det här nu, vet du, att 57 tändstickor om dagen så kunde de skära omkring då och avbröt det flygplanet och informera oss då om mer saker som är väckta. Fan, när Bill Clinton, han sa inte så mycket om det här, utan han sa ju mest bara att ja, fan, du
väl går. Fan. Så har du verkligen 57 tändstickor som. Åh fan, 57 tändstickor som. Ja, ja. Kan du inte säga 6 istället? Så. Ja, för fan. 6 kan man säga också. Det vore bra. En från andra hållet, vet du. 6 går bra då. Ja, fan. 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 Och då såg jag hur det vart jätte, vet du. En jävla flick på vuxen och en plinta, vet du. Och jag tänkte, vad fan ska jag göra nu? Så jag gick ut på badrummet, vet du. Och så tog. Då fick jag ju tag då in tucken liten sparkdräkt som grabben hade när han var liten, vet du, tucken. Vit och fin med fasta socker och så var det som svårt att dö skallar på, vet du. Och jävlar vad han var död att han fick kil runt bara hända inne i lägenheten här och alltihopa. Och vart det varmt och gott och det var tändstickan man tänkte utanför. I och nallgård och så. Och så tog jag nallgård och vet du. Han tog ju och visade mig alltihop, vet du. Man skulle räkna och alltihop, vet du. För att få den att gå ihop. Så att man kan flygplan och vet du. Ja, till Saudiarabien och tankar, vet du. Åh fy fan. Det var för jävligt grött gjort, vet du. Ja, 7 miljarder människor, vet du. Så han räknade alltihop. För det var alldeles rätt allting. Och då hade han ändå så för klimatet att han hade ändå klimatkompenserat nere i Afrika, vet du. Och då hade han ju räknat ut att de tre som han hade planterat nere i dagarna, vet du. De skulle ju fan räcka precis så att allihop skulle få tändstickan, vet du. Livet ut. Så det här kom till vår jävla hållbara grej i framtiden, vet du. Fan, ja, att de kan det andra, vet du. Ja, jag är så jävla imponerad av dem, vet du. Ja, fan, vet du. Sen så kom ju, precis när man hade pratat klart till henne, jag kompisen med sig vart avbrott där. Då kom ju fan en bors in där, vet du. Som någon jävla skrömtan också, vet du. Och då sa han ju där att fan, du, Clinton. Ska du inte till och fära med mig ner till Saudiarabien? För jag har som fått en namnsdagspresent utav Obama, vet du. Jag har fått en jävla fin present, vet du. Ett eget stridsflygplan, vet du. Åh fan, vet du, sa Clinton. Har du fått eget stridsflygplan? Ja visst, vet du. Jag har fått det, vet du. Nu om Obama, vet du. Och då har ju Obama utvecklat, vet du, planen, vet du. Så att man kan köra på biodiesel, vet du. Ja men fan, sa Clinton, vet du. Det menade att jag ska få åka med egen maskin då. Jo, det ska du få göra, vet du. Jag förstod ju vad det var som var på väg av henne, så ek och flugg fram en spark direkt till. Så, ja, så fick man ju köra hela proceduren igen då man vill klinta att han fick någon nytackare spark direkt. Då hade ju fått den man fel färg då tyckte, då vet du, det var ju vit näm och så var det som rosa runt handlederna på en sån. Muddarna, vet du. Ja, det går nog bra, sa han ändå. Så grannar får ju iväg dem, vet du. Ja, planen, vet du, nere över där. Och det vart ju bara igen. Och Nalgård som satt här då. Sen, vet du, han började prata om hur viktigt det var. Det hände att man ett folk reglerna och så att det går och göra på det här sättet med kompensering och tackar. Så att han var jävligt glad och tyckt att nu har man gjort så att man får som dubbelt så lite, vad heter det,
växthusgaser, vet du. Ja, fan, jag är inte imponerad, det måste ju sägas. Och så berättade jag också när Al Gore att de hade som man krig och det här nere i Irak och så att ja, det var ju så egentligen, vet du, att de hade varit i dit skick helt enkelt utav det här kinesiska, vet du. Det var ju så, det hade gått till alltihopa då. Så när de hade gjort kriget klart, vet du, då gav de bort all olja där till kineserna, vet du. Och då kunde ju de då klara upp och producera mer och amerikanerna kunde köpa mer, vet du. Och så ökade som skulden hela tiden, vet du. Men fan, sa jag, hur fan går det annat till då? Jo, fan, det går bra då, sa jag. Man lärde upp nu. Tre stycken på raken ena, vet du. Både en ja, det är så effekt till precis en töcker, en jävla fin en cliffhanger igen. Ja, fan, jag är nästan imponerad av mig själv, fast jag hade glömt så mycket vad de hette allihop. Men det var ju förstås en Greenspan, det var ju den ena. Och den andra var ju en Bernanke, vet du. Och den tredje som ju inte vet riktigt hur han har kommit till, det är ju en Timothy Geithner, vet du. Och det är den trianta, vet du. De har ju som grepp över oss allihop de nu, vet du. För att de har anställt en dom på Fed, vet du. All treenigheten som det kallas. Som allihop ska tro på. Och du vet att chefen deras, han kom från traktan hen i Jämtland. Helt jävla otroligt, vet du. Att han kom hen från Jämtland, vet du. Kom en jättestor varelsen, vet du. Fy fan, han är nog större än dunderklumpen, ska jag säga. Fy fan alltså. Och då har hon satt en enöga. Som president över sig själv, vet du. Satan, vet du, stäng. Vad fan. Enögade mängden. Den här fin jävla filmen, vet du. Och enöga, vet du. Stackaren som försöker runt överallt, vet du. Han blir aldrig vän med någon. Och han är ju väldigt utsatt, måste jag säga. Man har ju slantan här, vet du. Och jag har ju inte den här, vet du. Så enöga han åkt dit han och berättade för dem att i fan så bra, vet du, kan man få, vet du, om man har cykel och tycker han, vet du, inte förbruk så mycket olja och tycker han och kol och så. Ja, fy fan, så Bernanke att kan det räken då? Nej, sa han enöga, men det finns precis hur mycket som helst. Ja, fan, så jag frågar och liksom allgår om det var riktigt sant allt det händer då. Jo, för fan, sån så lägger till, vet du. Och kinesan, de ska ha olja från Irak, vet du. Så man kan hålla igång hjulet, vet du. I fan, den ena ögon, han fixar alltihop åt oss, vet du. I fan, bara han går dö en ena ögon nu, för då kan ju vår ta med fan ett tredje världskrig, vet du. Eller fjärde, eller femte, eller sjätte, eller vad det nu är. Man som tar på räkningen nu när all krig har på som runt omkring i världen här. Som en enöga gär, vet du. Det är ju klokt ändå. Om man ser som riskarna tyckte man att handla på det sättet. Det är ingenting som man behöver bry sig om när man kör. Utan det är ju bara så det, vet du. Och kineserna, de har ju etablerat sedanen nu, vet du. Jag har ställt upp en party oljepumpa där uppe i Kurdistan, vet du. I fan alltså. Och de finns i olja, vet du. Så det räknar och fan kanske 5-10 år till, vet du. Ja, fy fan. Men man ska inte vara för säker på det heller. Men fy fan, så. Om de bara tar... Forsla undan lite jord här uppe, vet du, i Kanada, vet du. Alberta, vet du. Så kan han vad fan få fram olja, vet du, så räckt han fan liv ut många generationer framöver, vet du. Innan kärsanden
som de har bidrar, vet du. Och tjockolja finns ju som med det Venezuela och tycka, alltså. Fy fan, så det finns olja så det räcker hur långt som helst. Så. Hur långt som helst. Det gäller händer med klimatet, vet du. Det är det som är viktigt, vet du. Och då gett vad fan håll i tändstickan utanför kaminen. Och han var till sig nästan aggressiv när han sa han där igen, vet du, den, att det var viktigt att han är med utanför kaminen, vet du. Fan, så jag var till som rad, jag vet inte, fan, så ja, fan, jag gick fram till spissen, jag vet du. Och sen la jag ner då hela tändsticksasken då i en hög på golvet utanför kaminen, vet du, har ju som kakor där, vet du. Och, ja, fan, jag tände på alltihopa, vet du. Tände upp hela jävla tändsticksasken där, vet du. Och jävlar var det flammet här, vet du. Och då sa han allgårda att, ja, fy fan, det är inte en tändsticka som kan ställa till mig en eller. Man kan nog fan få det hel jävla världskrig fler gånger om. Om du bara gör på den vis att tända upp tändstickan på det här sättet. Slösa lite med er också så ska man nog fan få jul och råd på lite grann. Bättre än vad de har gjort det. På bra tag. Ja, fy fan, sa han. Allgård, ja. Ja, nu fan ska jag ta planen mitt, vet du, och åka ner och tanka i Afghanistan, vet du. Och fan, jag har ju fått det så fint. Och det var flygplanen, vet du. Alltså, det sa jag, vad fan är det då, då? Som är som konstnär, då, så jag vill vi arbeta, då. Man har fått det så fint, var det då? Jo, det sa han att, ja, fan, jag köpte henne, vet du, utav British Airways, sa han. Jaha, sa jag. Ja, fan. Och som originalmålning, vet du, utav Ulrika Hugman, vet du. Ute på bakre delen av platen. Planen, vet du. Hudman, sa han, vet du. Inte Hyman, vet du. Ja, det handlar om Hudman och Hörman och tackar. Det går ju hur långt som helst tillbaka till han ute med för fan med Moné och allra annat kulturpersonligheter som jävlar mamma inte kom dö på länge, vet du. Om det var så bara en par tre stycken utav oss som överlevde här sjätte eller sjunde eller åttonde världskrig eller vad det är så pågående. Ja, det är bara att lita på den här trean som jag har sagt då. Det är ju alltså Timothy Geithner, Belanke och Greenspan. Och så överallt det henne. En enöga i dunderklumpen, vart det. Så ska man nog fan få det henne ordna, vart det. Fan, vilka kulturpersonligheter vi har henne i alla fall. Som har varit det så stor, vart det. Och en enöga, han gett ju var ganska gammal han nu också. Han var ju gammal då redan när filmen kom ut, minns jag. Han cyklade fint och cykeln var ju så välsmord och så också. Så att det gick ju jävligt bra. Ja, fan, nu har jag inte så mycket mer att säga om det henne, men jag är lite rädd för den spåskrymta. Kanske egentligen mest för den jävla bilklimten. Fan, verkar ju fan inte riktigt kloka. Fan, håll på den sättet. Man kanske inte kan kontrollera. Jag vet inte riktigt, men det kan ju hända att det är på det viset. Så man får väl ha lite överseende med en gående handling, så ja, så är det ju bara en halvmeter i alla fall som man får se, men det kan ju misstolkas sådant om man säger temat det är bara en halvmeter. Ja, man får väl se. Ja, hej då pojka, hej då pojka, hej då. Det är från och till. Ja, hej pojka, ja. Hej, hej, hej. Fan, jag tror jag skickar in den jävla manuskript eller vad man ska säga, den monologen som jag pratar in, vet du, in på Riksradion, vet du. Men fan, vet du, vad var det för en jävla skit att spara in, så de gör bort det som jävla lej på dem då, att de inte kunde ta upp den frågan då som i radion och så, och spara upp den här fina monologen som jag har gjort. Ja, ah, fan, då hade man skådespelare till en stånd där, sa han, så det är nog fan inte en monolog. Men spännande inget.
ska fan inte komma och tacka in hit. Jag hade henne nu 3 dagar att studera igenom noga och hon har ringt både till Obama och Bush och flygplan och allt det här. De har sagt att fy fan, släpp ut det här lite mer eter nu. Då kan det hända vad fan som helst. Fy fan. Och de har alla sagt det att Bush under sen tid sa att nå jävlar det mig utveckla vapen som skulle kunna få så jävla mamma tystna allihop utan att det skulle vara något farligt med. De började som tystnad efter storsmällan. Men han har som utvecklare av detta kärnvapen av detta som var så små och precis vet du, att de tar med fan skulle kunna användas som några nyårssmällare igen i Skandinavien vet du. Man såg den ju då som förbannad då på att det var att jag hade sagt det där med pökan på slutet vet du. Så han sa ju det att bara för det var det på den viset så skulle nog fan ta mål på lite rosa på och en jävla kärnvapen som de hade vet du. Så kärnvapen med rosa på vet du så att storsan också kan smälla på med lite kärnvapen här på majbrasa eller på nyårsafton eller så. Så att fan han är feminist den Bush vet du. Det är ju Obama också. Han skulle som mål på det här gamla kärnvapnet då. Skulle nu måla på dem då vet du med rött och vet du. Ja, jag tänkte vad fan gör det som han nämner mål kärnvapnet då? Jo, så är det fan stor chans vet du, att man får göra någon jobb åt kineserna i framtiden också. Det är lika bra att ha den där stjärnan och den där röda banere på kärnvapnen och den gamla som kan göra någon nytta. Så att, ja, man smäller inte på första maj kanske smäller någon en gång. Ja, jag vet ju aldrig. Ja, hej då Böke, Storsan och hej. Ja, det där var alltså en monolog av Jesper Arvidsson och det ligger till så att den här lilla sketchen, eller man ska säga, den har jag så att säga haft liggande så här rätt länge, så det var före ISIS och så då, som det här kom till då. Men vi får väl se då hur det blir med det här, om det vart en gång till här nu eller. Ja, det är bra för mig. Hej.